Brembo idrottsklubb, 90 år. Som hedersordförande så vill jag framföra mina varmaste gratulationer. Det var söndagen den 13 november 1921 som läraren i Grönvallens skola, Ernfrid Larsson Lagborg, samlade en grupp ungdomar och föreslog att man skulle bilda en idrottsförening. Sagt och gjort, entusiasmen var stor och man utsåg en styrelse där Lagborg blev ordförande. Det blev friidrott och skidor på programmet till att börja med. Men så småningom tillkom orientering, bågskytte, backhoppning, gångsport med mera. Skogen, stigarna, skidspåren och landsvägen, det var klubbens idrottsarena. Men 1934 stod Rembostugan klar och kunde snart erbjuda såväl kaffeservering som omklädningsutrymmen, duschutrymmen och bastu. Här kunde den växande klubbens medlemmar samlas för träning, tävling och trivsam samvaro. 1955 restes majstången för första gången och har sedan dess traditionsenligt pyntats enligt Järkverkmästers design varje år helgen före midsommar. På 1970-talet tillkom det utbyggda elljusspåret och det nya klubbutrymmet Aktiviteten med klubbrum, omklädningsrum och bastu i två avdelningar. Om vi skulle ta och gå in i Rembostugan och se lite grann hur de har det där. Hösten 1976 beslutade huvudstyrelsen med Oskar Fagerström som ordförande samlade i det här rummet att jag skulle få uppdrag att dokumentera klubbens aktiviteter med min smalfilmskamera. De filmerna har nu digitaliserats genom filmarkivet i Grängesberg och med hjälp av fotografen Ingemar Sevemyr så har nu ett utdrag ur de filmerna samlats på den här DVD:n inför Rembo IK:s 90-årsjubileum 2011. Vi börjar med ett besök hos styrelsemötet för 35 år sedan. Jag hälsar samtliga ledamöter hjärtligt välkomna till det årets sista styrelsesammanträde år 1976. Och förslag till dagordningen, vi har nu fått det tilldelat. Kan man arbeta efter den dagordningen? Ja. Jag skulle vilja att Wikström, man hade en rapport om ett markköp här som man ställde sig fråga. Ja, det var nämligen så att för någon tid sedan så blev jag uppringd av en man från vägförvaltningen. Och han sa så här att vi hade under en följd av år haft ett kontrakt där vi gratis fick bruka vägförvaltningens mark. Men att det kontraktet går ut nu och Ture Sundbergs fastighet. Det vi använder till parkering. Ja, kan ni besluta om att inköpa den här marken som är föreslagits här? Ja. Svar ja. Tre rapporter så kan jag meddela det att jag har varit ihop med Sigge här och Per-Erik Pettersson om att filma 1977 års verksamhet. Är ni också ense om att vi ska filma den verksamhet som kommer att ske under 1977? Ja.
För den svenska sommaren. Hej, Leve! Hurra! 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 Vi börjar väl med festen. Höstfesten i Norrnävde bygdegård i november 1976. Det är bågskytte- och backhoppningssektionerna som arrangerar. Ordföranden Oskar Fagerström välkomsttalar. Vi bjuder här till bord med en landgång och dricka. Och kanske om en halvtimme eller en timme så har vi prisutdelningen när vi sitter kvar här vid bordet. För de prestationer som våra idrottsmän har utfört under 1976. Men i år har det tillfallet Rune Eriksson. Inte minst Jonsson-loppet. För det behöver vi hela Rembo bakom. Och ni har gjort ett jättearbete hittills. Och jag hoppas på att vi får samma goda stöd 1967. Det är dels ett bragdpris, man kallar årets orienterad bragd. Plus får en licens. Andra gången som Marie får en intäkt med det här priset. Thank you.
I Klockarskolans gymnastiksal tränar skidsektionens ungdomar med bland annat Björn Jonsson och Marie Gustafsson inför vinterns tävlingar. Över till vardagsslitet istället. Skidsektionens ungdomar ligger i hård träning i Klockarskolans gymnastiksal. Mycket uppskattad ny aktivitet under vintern var nybörjarserien på skidor, öppen för alla ungdomar, små och stora. En framgångsrik skidsöndag vid Klackbergsgården i Norberg. På skolans gymnastikhus har vågskyttarna förlagt sin träning. Med sina förnämliga utrustningar förbereder de sig här inför inomhus-DM, Vicentjakten, Nordiska mästerskapen och andra intressanta vågskyttetävlingar. Thank you.
Det unga löftet Kent Hals siktar på framtiden. Andra namn av hög kvalitet som klubben kan uppvisa i den här sektionen är till exempel nordiska mästarinnan Ester Lindgren och Gunnar Lindgren, tvåa i nordiska mästerskapen. Mycket arbete har lagts ner på att förbättra hoppbacken i Rembo. Men träningen blir då också mycket roligare när hopplängderna blir längre och längre. Skidorientering är en något särpräglad idrott där man vintertid med kartans och kompassens hjälp på skidor tar sig fram i terrängen. Rollen. Och Håkan Andersson pustar så småningom ut efter målgång. Siljanskaven för ungdomar går av stapeln i Rättvik. Jo, i första satsen samtliga. Jag vet inte.
falla ner, gubbar. Karin Gårdman gör en av sina fina stafettinsatser och kommer tvåa till första växeln där Gunilla tar vid. Vid växlingen gäller det att ta rätt karta. Rembostugan i våra hjärtan. Centrum för många av klubbens aktiviteter. Här tränas och tävlas det. Fogden Rune Eriksson anländer. Många händers arbete ligger bakom denna skapelse. En kulturinsats står klubben också för när man arrangerar lilla midsommar vid Rembostugan. Den festen bör upplevas redan från förberedelserna på förmiddagen. Thank you.
bara vägen. Ja, då kan ni ge dem en applåd. Juniormästaren i tyngdlyftning Gunnar Martinsson får priset som folkares bästa idrottsman 1977. Det är höst och dags för Grytnäspokalen. Och detta får bli slutvinjetten på den här rapsodin. De ungdomar som ska föra klubbens traditioner vidare när nya uppgifter väntar i fest och vardag. Rembo IKs traditionella Jonssonlopp kräver månader av förberedelser. Största problemet är snön, men i år fanns det gott om av den varan. Larsson på äldste plats, Tommy Lundi på äldste plats. Båda har 4 poäng. Inge Mörk, 13 plats har 3 poäng. Och Jarl Svensson har också en gran, 3 poäng. Det är på 21 ligger
vet finns här väl. Odd Martinsen, fjolårssegraren, ger sig ut i spåret. Sven-Åke Lundbäck gör sig beredd. Christer Johansson stakar iväg. Thomas Wassberg. Benny Södergren. Arto Koivisto kom 3.76 och 3 också i år. Och så Thomas Magnusson. Bra Thomas, häng på nu. Thomas Wassberg blir loppets slutsegrare. Benny Södergren kommer här och blir 12. Sven-Åke Lundbäck i mål som 15:e man. Tvåan Erik Weppling skriver autografer slagen med en sekund. Thomas Magnusson 7. Per Knut Åland Norge kom 5. Och Christer Johansson slutade som 8. Prisutdelningen äger rum i Skogsbo skolas gymnastikhus. Vicenthudar och rostfritt utgör en ståtlig prissamling. Samlingens donator och tävlingens beskyddare är bergsingenjör Axel Axelsson Jonsson. Damsegrare Lena Karlsson Malmberg. Och herrsegrare Thomas Wassberg Åsarna. Damtvåa är Marie Johansson Ludvika. Trea Eva Olsson och 4 Gudrun Fröjd, båda Delsbo. Rembo får en segrare, Marie Gustafsson. Och tävlingsledningen kan pusta ut till nästa Jonssonlopp. Söndagen den 10 augusti 1980 samlas över 2000 deltagare vid Knutsbo för Rembo IKs nationella orienteringstävling. Men det är arbetet bakom kulisserna vi ska titta på. Flera års arbete i orienteringssektionen ligger bakom en sån här tävling, inte minst med kartframställning. Och många kvällar går åt för att ställa i ordning plastfickor med kartor, definitioner och startkort för alla 2000 deltagarna. Och det är viktigt att allt kontrolleras noggrant. Banläggaren Sven Andersson kan se ett flerårigt arbete gå mot sin fullbordan. Och tävlingsledaren Ivar Gustafsson känner spänningen öka inför tävlingsdagen.
Ute vid Knutsbo arbetas det förbrilt under de sista veckorna före tävlingen. Det bastanta spikertornet bultas upp. Radioförbindelsen provas. Flaggstängerna vilar i väntan på resning. Här ska tävlingssekretariatet stå. Det korta upploppet kräver speciella anordningar. Anslagstavlan för med sig särskilda bekymmer. Och duschutrustningen tillhör det förnämliga material som ingår i IP-skogen, inköpt i samverkan mellan Avesta och Hedemora kommuner. Tillsyn av småbarn ska också bli under tävlingen. Högtaleriet måste upp högt för att höras bra. Toalettfrågan håller på att lösas. Men enklare anordningar går också bra. Ute vid startplatserna råder ännu lugn och ro, men allt är väl förberett. Tävlingsdagen är inne och parkeringsfunktionärerna på plats. Upploppelse av förväntansfyllda tävlande och åskådare. Och Rembos nya klubbflagga kan invigas och högtidligen gå i topp. Och sen är det bara att vänta på segraren, men det är en annan historia. Ja, men då måste han flytta sig. Hjälm åt dig. Lugna dig. Du får inte åka utan hjälm. Jag åk nu då medan sätt på skidorna, men det ska gå fort. Har du ändan med dig? Nej. Nej, det förstår jag. Efter eldsjälen Göte Anderssons instruktioner är det sen bara att sätta igång och hoppa. Nu satsar du i allt vad du orkar och så tar du ett nedslag och ligger på framåt. Drar upp knäna, det ska du inte göra. Vi ska räta ut. Nej, den där nere där. Den där kommer vi hit.
Efter 30 års tjänst rivs hoppbacken i Rembo av säkerhetsskäl. Den 30-åriga hoppbacken har nu tjänat ut, men klubben hoppas på en ny. Och i avvaktan på det bygget hoppar ungdomarna vidare i den provisoriska backen under Göte Anderssons intensiva ledning. Målet för de yngsta är Tuffa Viktor-tävlingen. Som centralort. Etapp 3, Ulriksdal. Etappens prisutdelning. Priset delar ikväll. 43 B3. Lars-Åke Blomqvist, Rembo. Heja Gunnar! 235 B4. Lars-Åke Blomqvist blir etappsegrare vid etapp 3 och hyllas för sin bragd. Vid tårtkalaset i Rembobyn hyllas klubbens andra etappsegrare vid etapp 2, Egon Forslund. Hej! Hej!
där ute, Håljan, nummer 73. Nu är det och 56 sekunder. 60 och 50. Startade alltså D21-Eli och H21-Eli. 11.00.21 noga räknat D21-Eli. Och den första radion, där har de har sina starttider uppfattade nere på plakaten. Den säger tävlingsledaren Rolf här. Alla som startar med en 2 timmar efter som går ut på start då, så att säga. Ulf Eduna förvarnar. Heja Hugo! Heja Hugo! Jo, förvarnat Magnus har alltså nummer 36. Hej Lars! Elitsegrarna Anniken Kringstad och Jörgen Mårtensson intervjuas. Så seglar vi iväg mot Norrbotten 1982. Rembos bågskyttar har fått äran att för femte gången få arrangera ett SM i bågskytte, jakt-SM 1982. Distriktsrepresentanten Kalin hälsar välkommen innan de olika grupperna marscherar ut till de två tävlingsområdena. Thank you.
Det är samling för prisutdelning vid Rembostugan där Rembo IKs Lars Wilén lägger beslag på mästartiteln i instinktivklassen, och det med ett personligt rekord på 1400 poäng. Så är det dags för 60-årsjubileum på Avesta teater. Hedersordförande Erik Malmqvist talar. Gunnar Ljunggren och John Norlander. Gunnar var med redan 1921. Idag är Rembo en stor klubb. Vi hörde nyss att den hade fått sin 500 medlem. Gunnar Ljunggrens minne tilldelas Lars Wilén. Marie Gustafsson får Remboflickornas hederspris. Nordströms ledarpris går till Per-Erik Pettersson och Elis Jonsson. Gunnar Andersson får dela ut sina donerade priser till Grytnepokalen. Erik Ahlberg sköter prisutdelningen till orienterarna. Och här får han belöna en erfaren stigfinnare. Några år senare, många år efter. Och jag beundrar nog ingen orienterare i Rembo för närvarande så mycket som Folke Forslund. De har hängt med sedan. Också yngre stigfinnare belönas. Oskar Hyttfors delar ut förtjänstmärke i guld till Ronny Gustafsson, Martin Bengts, Kai Enegren och Göte Andersson. Och här får Yngve Bengts, Folke Forslund och Erik Åkergren Rembo IKs guldmedalj. Och sen följer en uppvaktning från Dalarnas skidförbund. Här skulle fan inte jag sitta ut. Eller stått här ute. Men här skulle Arne Jägo ha fått. Eller någon annan. Det är något väldigt konstigt egentligen. Ja. Veteranen Valde Sundberg, ledamot av första styrelsen 1921, gratulerar oss och överlämnar personliga gåvor.